introducerar Lasertryck SE White Label Solution, en genialisk och gratis lösning för dig som har ett tryckeri, en reklambyrå eller ett skyltföretag. Vi gör en hemsida åt dig där du kan sälja trycksaker i ditt eget namn, helt gratis. Du kan anpassa hemsidan som du själv vill. Du bestämmer vilka trycksaker du vill sälja och vad de ska kosta. Du bestämmer även om du vill producera själv eller om du vill motta hjälp ifrån oss. Vi kan ta Bob som exempel. Han har ett litet digitaltryckeri, men Bob kan se möjligheterna i att utöka sortimentet och erbjuda offsettryck och storformat. Bob behöver aldrig mer säga nej till en kund eftersom han har blivit grafisk totalleverantör som säljer alla typer av trycksaker. Bob kan även använda White Label-lösningen som en ventil när hans egna maskiner är fullbokade eller har gått sönder. Kort och gott blir Bob en grafisk totalleverantör med nästintill outtömlig kapacitet. Vid varje beställning bestämmer Bob om han själv vill stå för trycket eller om han vill att vi ska hjälpa honom i hans namn. Bobs kunder kan beräkna priser, lämna beställningar och följa beställningen direkt på Bobs hemsida utan att Bob ens är involverad. White Label-lösningen har utvecklats för att vara ett komplement till din befintliga verksamhet och vi kan skicka försändelserna direkt till dina kunder med dig som avsändare. Vi skickar gärna tryckprover från varje uppdrag. Du får tillgång till ett användarvänligt backend-system där du har överblick över alla beställningar så att du enkelt kan hantera till exempel fakturering av dina kunder. Vi har sparat det bästa till sist, nämligen priserna. På de uppdrag som du vill att vi ska producera kan du se fram emot stora rabatter jämfört med våra normalpriser. Här följer några exempel på dina inköpspriser. Du kan räkna med en marginal på hela 30%. Det är gratis att komma igång, alltså helt gratis. Det är ingen uppläggningsavgift, inga löpande utgifter och inga försäljningskrav. Vad väntar du på? Kontakta oss redan idag för att få din White Label-lösning helt gratis.